Vilket fall! Här blir det bara att sitta. Nej, där. Här uppe? Ja. Oj, vad svårt att gå upp idag. Nej, där. Ännu länge? Ja. Sitta här. Nej, sitta här. Här är mycket bättre. Det här är motorn. Ja. Så. Ja, har du det där? Jag tror du hade det. Jag har ju det där. Varsågod. Här. Men har du inte alls där så har du till nästa buss. Nej, har du. Men det här är lika bra att ha på den där. Alltså. Efter nästa buss ska jag ta den. Imorgon kommer nya filmen. Vilken nya filmen? Får ett tron. Va? För ett tron kommer imorgon. Vad är det? Den där. Den där. Jaha. Filmen. Kan du se den? Bye.
blir det här? Pappa. En grön stol. Ja. En grön boll och en grön stol. En stol. Stol och boll. Bollstol. Ah. Rullstol. Ja, det är det. Det var inte så, man skulle bara kolla. Pärlbar. En rullstol. Med en rull. Ja. Rullar. Och sen en stol. Ja. Pilboll. Thank you.
Ja, det är som fräckt. Igen. Ja. Ja, det är bra. Vi går ändå härifrån. Går där. Ja, det är jag. Nu, ta oss. Jag gick. Ja. Jag kommer hit.